Hej allesammans och välkomna till mitt torn av Kajas adventskalendrar. Äntligen efter mycket om och men så har äntligen mina Kaja Cosmetics adventskalendrar kommit. Och jag har köpt inte mindre än tre. En av de här ska vi, här är en, alltså här är två, här är tre. Jag puttar iväg två stycken så långt jag kan här borta på mitt bord. Och så här ser alltså ytterkartongen ut. Jag har köpt tre stycken för att jag kommer öppna en. Jag kommer tävla ut en av de här i den här YouTube-videon. Och sen kommer jag ha ytterligare en tävling ikväll på min Instagram där ni kan vinna Kaja Cosmetics adventskalendrar. Jag har köpt light till mig själv. Jag har köpt en light och en medium att tävla ut. Och vinsten på Instagram versus här kommer att vara slumpad. Med andra ord, jag kommer inte öppna de där två för att dubbelkolla vilken som är light och vilken som är medium. Men en av dem kommer vara en av varje. Så glöm inte bort att tävla om Kaja Cosmetics adventskalendrarna. Och vad jag vet, när jag spelar in den här så finns det fortfarande några stycken enheter kvar på hemsidan. Jag lämnar en reklamlänk här redan för till Kaja, vilket betyder att om du handlar via den reklamlänken så får jag lite provision så att jag kan fortsätta köpa kalendrar. Och jag har just köpt de här. Jag är inte med på Kajas PR-lista och har därför inte haft möjlighet att öppna innan nu. Jag köpte den på minuten på lanseringen. Oh my god, den är så fin. Alltså jag älskar den. Jag är inte på Kajas PR-lista. Jag slänger iväg min lilla kartong. Men alltså, förlåt, jag blev så distraherad nu. Gud, den är så mycket finare i verkligheten än vad jag någonsin kunde gissa ens. Och jag är så taggad på att testa den här, eller öppna den här adventskalendern tillsammans med er. Så glöm inte bort att tävla i mitt kommentarsfält. Alla regler för hur man tävlar, det står faktiskt i min beskrivning. Och om du inte vet vem jag är, hallå, jag heter Margareta. Året runt så gör jag skönhetscontent, men så här på hösten så öppnar jag över 100 adventskalendrar för att du ska kunna göra de bästa besluten med dina pengar. Och vad jag har förstått det som så har Kaja gjort en glow up i år. Ni minns säkert första året Kaja släppte en adventskalender. Den här damen blev både mordhotad hitåt och ditåt för att jag tycker och tänker vissa saker. Let's move past it. Förra året gjorde de en riktigt bra kalender. I år har de dubblat priset och gjort en adventskalender med 30 stycken fullstorlekar. Hur det här skulle kunna vara dåligt, det vet inte jag. Det kan inte vara dåligt. Det här måste vara bra. Jag tänker inte liksom så. Och det här är en av de finaste adventskalendrarna jag någonsin har sett. Och den här lådan som är typ en hattlåda, en sån här klassisk liksom, jag vet inte, 20-tal, I don't know, låda är allt. Den är allt. Och jag måste också bara säga det innan jag börjar upp den här. Biancas kampanj, alltså Kajas kampanj med Bianca Ingrosso för den här kalendern, det är det finaste jag har sett i hela mitt liv. My god. Okej, nu öppnar vi den här. Jag har inte så mycket som rört det, jag tog ut den ur kartongen första gången nu. Okej. Oh, den är så fin. Jag sätter den uppe på mitt torn av andra Kaja-kalendrar och kolla. Det är små påsar i den, men den är så fin. Vi börjar hörni med lucka nummer ett. Det är två stycken saker i den här. Jag vet ju att det är 30 produkter i den här, vilket betyder såklart att det kommer vara dubbla produkter i några luckor. Nu börjar vi. Och som sagt, jag har en reklamlänk här redan för om ni vill handla på Kaja eller Kajas adventskalender. I lucka nummer ett så har vi en fullstorlek. Okej, men jag behöver inte säga fullstorlek. Det är bara fullstorleken här. En fullstorlek på deras Twist Me Up Mascara och en fullstorlek på deras Snatched Eyeliner. Och jag har testat båda de här. Jag har ju så mycket Kaja-video på min kanal för det är typ det roligaste ni vet att titta på. Jag vet ju att det är så jävla hypat på grund av Bianca och sådär, med all rätt. En del saker vet ni att jag absolut älskar. Jag har bland annat Kajas Dewy Foundation på mig idag, som är en av mina absoluta favorit foundations, i alla fall i år, på väldigt länge. Det här är i alla fall deras Twist Up Mascara i fullstorlek. Och vi har också deras Snatched Eyeliner som är en eyelinerpenna. Och den är så bra. Jag har den öppen där nere. I really really enjoy it. Okej, första luckan börjar jävligt bra. Två stycken fullstorlekar, 12. Nu ska vi försöka hitta då lucka nummer två i den här. Oh my god, jag vet vad den här luckan är. 3, 3, 4. Kom igen, lucka nummer två då. 17, 11. Oj oj, det här kommer bli en, it's going to be a bumpy ride. Det där är lucka nummer 8, 12. Men gud, 2. Lucka nummer 2. Åh gud, de här små. Alltså Kaja, ingenting går left unsaid med Kaja. Jag vet att deras så här, alltså
branding är så jävla viktigt, men de här påsarna är något av de finaste påsarna av alla de jag öppnat. Ooh, vi har en glow blush. Och vi har den där Raspberry Passion som faktiskt är en av dem som jag använder oftast. Jag har alla färger, eller jag har haft alla färger. Nu har jag rensat ut några för att jag kan inte ha allt smink kvar. Ni vet ju hur otroligt mycket smink jag har ju. Det här är deras glow blush, alltså i Raspberry Passion. De här är jättefina, lystergivande. Inget glitter, men mycket lyster på kinderna. Och det här är en kall rosa, eller ganska neutral rosa egentligen. Den är inte superkall. But it is super pretty. Super pretty. Blush! Okej. Lucka nummer tre, det här är en hudvårdsprodukt. Det här är eye patches. Det är eye patches. Man kan ju tro att det här är mitt jobb, hörni. Jag älskar att gissa rätt på saker. Det vet ni, jag kör som en bingo med mig själv. Hur många rätt kan jag få? Det här är Bye Bye Sleepy eye patches. Och jag har testat de här från Kaja tidigare. Jag har som sagt testat det allra mesta ifrån Kaja. För är det något ni kräver så är det ju Kaja-videor alltså. Och det här är jättetrevliga ansiktsmasker. Eller under eye masker. Alltså de är bra. De är ganska, alltså Kaja är ju för mig mid-range till high-end priser. Och jag tycker, ni vet ju vad jag tycker om hudvården. Jag tycker inte den är riktigt värd prislappen. Med det sagt så tycker jag att de här patchesarna är jättebra. Jag får jättefina resultat. Jag har faktiskt en sån här i mitt kylskåp just nu. Som jag försöker använda upp. Och de är jättetrevliga. Jag använde dem senast igår faktiskt. Lucka nummer fyra. Det här är en brun produkt tror jag. Tror ni det? Det är det. Ja, förlåt, jag är så taggad nu. Oh, det här är deras push. Gud. Nu spottar jag för jag är så taggad. Det här är Push Up Brow Gel i Clear. Och ni vet att jag gjorde en brynprodukt, eller en brynvideo en gång från Kaja. Från deras första brow gel. Och jag fick en sån jävla allergisk reaktion. Och det är inte Kajas fel. De kan ju inte då för vad jag är allergisk mot. Men efter det har jag varit lite rädd för deras brynprodukter. Måste jag säga. Men det här är alltså deras Push Up Brow. Som ska ge volym och pusha upp brynen. Lite bryn lamination version, så att säga. Vad var det där? 1, 2, 3, 4. Då letar vi efter lucka nummer 5. Alltså den är så fin. Och jag vill säga det också, att jag är medveten om att den här kalendern är pessigt dyr. 6. Jag vet det, 14. Men det är 30 fullstorlekar här i. De kan liksom inte göra fel med det, tycker jag. Nästa år kanske de kan ha, här i 5. Nästa år kanske de, det är 2 saker här i. Okej, nästa år kanske de kan ha 2 storlekar så att fler kan köpa. För att 3000 kronor nästan för en adventskalender, det är väldigt mycket pengar. Men det är också 30 fullstorlekar, så jag säger inte att det inte är värt det, men alla har inte den plånboken. Vi har en läppkombination i det här, vi har färgen Bianca på läpppennan och Chic som jag älskar. Jag har faktiskt inte Biancas läpppenna, jag har 4 tror jag, jag har Sorona som jag älskar, jag har också Lovisa som är så trevlig. Och det här är Bianca, den är lite ljusare brun och Chic är ju som en lite, nu ska vi se, ljusbeige typ, den är väldigt ljus. Och formulan på de här läppstiften är svinbra, nej. Alltså, jo, jag tycker fortfarande att den klassas som ljus. På mig blir den också ganska ljus. Men den är beige eller brunare, ganska ljus. Och den är supertrevlig. Formulan på den här är också jättebra. Kaja har ju sjukt mycket trevliga formulas. Det som jag tycker att de gör allra bäst är ju basprodukter. Mascaror gör de bra. Alltså basprodukter menar jag allting som, vad heter det? Primer, lyster primer, bronzer, rouge, highlighter och så vidare. Det är alltså allting som är på basen menar jag då. Nu ska vi se här då, vad var det där nu då? Var det där lucka nummer, herregud. Ni som inte är vana vid att titta på mig kommer ju snart att inse att jag är ju mästare på att slarva bort mig. Man bara, du höll ju nummer 6 nyss. Hur har du lyckats slarva bort den liksom? Eller är det ens nummer 6 vi ska ha? Det vet vi inte. Det vet vi aldrig. 18, 9, oj, 6, det är nummer 6, okej, förlåt. Very excited när jag hittar rätt kan jag säga. I, där så har vi deras Dewy Stick. Jag vet faktiskt inte om jag har gjort en video på den här, men jag har testat den. Jag tror att jag hade med den i en, jag ska bara ha min lilla spatel. Jag tror att jag hade med den i en annan video, ni vet. Vi ska se här bara om jag kan komma in i den här jäveln. Han är inte lite lätt och jävligt tejpad. Ni vet att det är en webbshop hörni. Det är ingen som kommer bryta upp dem i butik. Men det här är alltså ett genomskinligt, lite, åh, luktar så gott, luktar som ett balsam. Det är som ett
för att få lyster i huden, den här oljiga typen av lysten som jag har på mig nu, och det är ju dewy dropsen som är såna i alla fall på mig, utan att få, ni vet, skimret eller lysten, vill man ha den här väldigt naturliga lysten. Alltså, som ser ut som, nej, då slängde jag med min spatel, det kommer inte vara bra till sen. Ja, men vill man ha den typen av lyster, så är den kanonish. Sju! Winter blowout. Midsummer blowout. Jag lär mig aldrig vad det är för någonting. Jag måste gå och titta på Frozen igen om jag ska säga det där rätt någon gång. Men snälla. Alltså, de är så fina, men det här var ju inte lätt. Men jag förstår att majoriteten inte dunder öppnar varenda lucka. Här är lucka nummer 7. Det här är ett cheatmaskpaket. Ett helt cheatmaskpaket har vi fått. Oh, det här är alltså 5 stycken cheatmaskar i deras Skin Boost cheatmasks. Och nu skulle jag då ha haft min spatel som jag då slängde iväg åt helvete nyss. Jag tar något annat, jag har en handkräm här. Wow. Det här är alltså, har ni sett förut. Jag tycker att cheatmaskarna från Kaja är okej. Precis som jag sa tidigare så är hudvården från Kaja inte min absoluta favorit. Det finns en del saker som jag absolut har använt upp och som jag skulle använda igen. Men det är, jag vet inte, det är bara ingenting som liksom, eller jo, det finns några saker som jag genuint tycker om. Och jag är bara inte så jättekitmaskig innan, men vi har i alla fall fått en full storlek med 5 stycken cheatmaskar. Vilket är jävla generöst, eller? Hittills kan jag säga att det här blir nog årets mest generösa adventskalender. Om man bara tittar på pris versus värde, så är det här, pff, Lord have mercy. Och jag vet ju att ni är så himla många som älskar Kaja. Förståeligt. I lucka nummer 7, så 8 med det, så har vi fått deras Soft Focus Translucent Powder. Det här är alltså deras pressade puder. Och jag ska vara ärlig och säga att jag inte använt det här mycket. Jag gillar deras loose powder enormt mycket. Alltså det är så bra, både det matta och det lystergivande. Men som ni kanske vet så är jag väldigt, väldigt torr och pudrar mig inte speciellt mycket. Jag gillar att se ut som en, idag, ni vet, som en oljig, svettig mess. Det är min look that I'm going for. Och därför, och puder hör liksom inte riktigt hemma i den kategorin. Med det sagt, jag har ingenting negativt att säga om det här. Det är ganska matt, är viktigt och så, men man får verkligen en soft fokuseffekt som jag tycker om. Än så länge tycker jag de har valt jättebra produkter i den här, alltså bra kategorier. Jag har också 2 produkter i den här. Älskar när det är 2 produkter, som en liten extra treat. The girl math, ni vet, då räknas inte den här luckan liksom. Här har vi fått deras eye brightener och deras pencil eyeliner i black. Fan, de har inte snålat i år, Kaja Cosmetics. Oj, oj, oj. Tänk om ni hade gjort det här från början, Kajs. Vad bra det hade blivit. Det här är alltså en fullstorlek svart kajal och deras typ beige som är alltså för att ljusa upp ögat, vattenlinjen och så du kan ha i ögat. Går också alldeles utmärkt att använda som, det har jag gjort, använda som en bas för till exempel eyeliner som du sen vill trycka fast ögonskugga på för att få ett skimmer eller färg eller vet så. Och jag gillar också att det är 2 produkter i. Men som sagt, tänk om Kaja hade gjort det här från början, hörni. Vad mycket mindre mordhot vi hade behövt stå ut med då. Ja. Nu ska vi se här då. Var det där 10 eller? Är vi inte på längre? Gud, ni kommer sitta hela dagen och titta på mig. Ni har kanske inte något bättre för er. Jag har nog inget bättre för mig. 19. 19 var det. 12. Vad är det den här? Jag tänker ta den här nu och hoppas att det är den här. Nej, 10. Nu har ni på att bli arga på mig. I lucka nummer 10 så har vi en hudvårdsprodukt. Och i lucka nummer 10 så har vi deras, nej, det är en hårvårdsprodukt, I'm so sorry. Det här är step 1, heat protection. Och det här är alltså värmeskyddet ifrån hårlinjen. Och hårprodukterna från Kaja har jag en full video på. Jag har använt textureringssprayen eller saltvattensprayen sjukt mycket sista halvåret. Alltså jag köpte en ny bara för några veckor sedan. Men gud snälla, jag får inte upp det här. Det är naglarna som ställer till det. Det är de här gröna naglarna. Värmeskyddet i alla fall, kanonbra, väldigt silkigt och smooth värmeskydd. Det är ett blött värmeskydd, väldigt trevligt, luktar enormt gott. Är det något från hårprodukterna som jag gillar så är det verkligen den här och som sagt då saltvattensprayen. Den är, wow, den är så bra för textur. Nu har vi lite utav varje kategori, mycket smink, lite hudvård, lite hårvård. Jag vet också, i den här sista luckan, jag kan ju bara säga det att jag vet ju, den enda stor, snälla Margareta, samla dig, den enda produkten kan jag ha med så här stor kartong är en parfym. Och det är såklart lucka nummer 24 och jag pissar ju ner mig snart om jag tvättar den.
I lucka nummer 11 så har vi en Overnight Eye Serum. Den här släppte de i Bedtime Collection för typ kanske ett år sedan. Och det är deras första riktigt så här aktiva serie. Och det här är Bakushu, oj. Varför sparkar jag på er? Vad arga ni är. Förlåt, det var inte meningen. Mår ni bra? Det här är Bakushiol och glycerin i. Har använt i alla fall halva och tycker att den är bra. Jag är bara lite så här. Jag har inte så mycket problem med mina ögon. Alltså jag är torr för att jag är torr liksom. Men ja, jag gillar den. Eller alltså den är bra. Eller alltså jag har inget negativt att säga om den. Lucka nummer 12. I lucka nummer 12 så har vi en till mascara och jag tror att det här är deras bästsäljare. Det är Vans Vava Volym. Och det här är faktiskt en av mascarorna, och gråt inte nu, som inte jag har testat. Det är också de första, både Bibs och Vans, alltså Vanessa och Bianchis, släppte ju då varsin mascara precis i början av Kajas storhetstid, tänkte säga, i början av deras lanseringar. Och otroligt populär jag förstås som. Det blir ju en keep för mig då, för jag har inte testat den. Förra året kom den i limiterad förpackning och den var inte så fint, så jag behöll inte den. I'm sorry. De är mycket sötare idag. 14 och 15, vad var det där då? Nej. Vad var du? 11. Vi letar alltså efter 12 eller? Det ligger den här på botten och rullar runt. Undrar vad det är. 16, 21, 18, 20, 22, 14 och 15. Men vi saknar då 17 saknar vi, men vad? Ah, det ligger fler i botten. Var står det här då? 23. Det går inte så bra nu. Här då. 15 och 14. Var jag på 13 då eller? Kan jag ha varit på det? Ja, ni tycker att det här är enkelt och så är ni arga på mig där hemma nu, men det är svårare än vad man tror. 13. Snälla. Det är mycket svårare än man tror, jag har så mycket i huvudet hela tiden. I den så har vi, åh, det här måste vara en av de produkterna då som, varför vi fick välja mellan light, medium och dark. Och jag förstod det som, för det var några av er som hjälpte mig att översätta utan spoilers, så är det två produkter i den här kalendern som påverkas, du vet, light, medium och dark. Och det här är en av dem, och det är All Over Body Glow. Och givetvis så har jag, vilken tur att jag öppnade en light. För det här är då den ljusaste av dem som är Golden Beam. Och det här är ett All Over Glow. Jag har redan den här öppnad och jag tycker att den här är nice. Den är dock lite kladdig. Så om du inte gillar det så är det viktigt att hålla koll. Jag brukar använda den på kläder. Den brukar inte klippa av sig så mycket, men den känns klibbig liksom på huden. Kan också ha att göra med att jag är så jävla svettig alltså. Men jag vet att det kommer en produkt till som påverkas om det är light eller medium. Det är de som ni kommer då få en random av om ni vinner kalendern. Jag kan dock säga att det är bara två produkter och jag tror att du kan använda alla tre lite beroende på lite olika sätt liksom, oavsett vad du har för hudton. 14. I 14 så har vi också deras blurring stick, och det här är också en produkt som inte jag har testat faktiskt. Det här är också, precis som lystersticket, så är det här alltså en blurrande stick som du målar. Och den här är både nermattande och jämnar ut dina porer så att de ser jämnare och mindre ut. Och vad jag tror i alla fall, så har jag hört bra saker om den här. Jag har inte hört någon säga, i alla fall inte vad jag kan komma ihåg, och jag brukar vara duktig på att komma ihåg vad folk säger och tycker om saker. Jag har inte hört några större såna här klagomål på att den här är dålig. Så det är bra. Var det där 15 då? Då är det 16, den är så stor. That's what she said. Nej. 15 ska vi öppna först hörni. Jag ska inte vara, vi ska prata om den där stora sen. I lucka nummer 15 så har vi, oh, vi har en Juicy Lip Oil. Är det Vakay? Nej! Det är Juicy ju, den heter ju Juicy. Jag tänkte att det var Vakay, men det är ju lipglosset eller? Det här är läppoljorna, de är jättetrevliga. Jag älskar alltid med de här. Förutom en sak. Och det är att applikatorn, när man måste dra ut den för att öppna den. Och det är inte en dealbreaker, vet man bara om det här så kan man liksom wiggla ut den lite. Men jävlar, jag har förstört både koftor och tröjor för att det hamnar, ni vet, glossa här och det går aldrig att få bort. Eller typ så här, det går aldrig att få bort. Älskar dock formeln på den här, jag önskar bara att de kunde göra om förpackningarna lite. Men det verkar inte vara ett stort problem, det verkar bara vara jag som är dum i huvudet. Så det blir bra. Nu ska vi öppna lucka nummer 16 och det här är något, this is something big, I love big. Det är också från Bedtime, det är padsen! Det här är Renew You Peeling Pads, och det här är alltså från den här Bedtime kollektionen som jag pratade om i ögonserumet. Så är det alltså en förpackning, nu ska vi se, så här.
Och på insidan, de här ska jag behålla, så den här kan jag öppna lite. Det här är alltså, jag får inte upp den med naglarna. Men här i så ligger det alltså pre-soaked pads, alltså pads som är ner, har produkt på sig som du sveper över. Exfolierande, ganska kraftigt exfolierande. Så det är, här är också locket till sen och en liten sån här knipare för att ta upp dem och inte lägga händerna i burken. Enormt bra, väldigt riviga. Så var lite försiktiga så att ni inte över exfolierar eller överstimulerar huden om ni då köper den här kalendern eller redan har köpt den. It's nice. It is nice. Jag måste säga att av de smink eller vet du, hudvårdsprodukterna som de har valt, så är det här verkligen bra valda produkter. Som sagt, jag tror inte det är någon hemlighet eftersom ni har sett mina videor säkert på Kaja. Det är ingen hemlighet att jag inte älskar hudvården, men en del saker är faktiskt riktigt bra. Och det där är då en av dem. Nu letar vi efter 17, den är här. Det är två saker. Jag älskar när det är två saker. Det är penslar. Jag satt precis och funderade på det. Ni vet att jag älskar penslar. Vi har fått F10 och F9. Och jag gillar Kajas penslar. Tycker jag att de är bäst på marknaden, det gör jag inte. Mest för att jag tycker att de är jättefina och så, men det som grejen är, älskar den här formen dock. Grejen med de här dock är att jag tycker att de är lite för dyra för vad det är. Och det finns så mycket penslar nu för tiden, jag ska visa hur de här ser ut, som är så mycket billigare, Hiccup, Flare, Gloss Gods och så vidare. Vi har alltså fått den lilla som passar perfekt till highlighter, blush och så vidare, och den stora för bronzer och puder och så. Och grejen blir liksom då att det blir lite, vad ska man säga, jag kan inte motivera att köpa så här mycket dyrare penslar när det finns enormt bra penslar för billigare. Det är liksom inget fel på penslarna, de är jättefina, de är snygga, de är bra former, de har roliga, intressanta former, men ja, jag vet inte, det är bara, jag kan inte motivera priset riktigt. Och då är jag ändå typen som gärna, du vet, jag köper det som är bra till priset som det är. Men när det kommer till verktyg så tycker jag att jag har så himla mycket bra verktyg att jag behöver inte köpa så dyra penslar. Är ni med? 18, ska vi öppna nu? Ska vi inte få någon sättningsspray i år? Hur som helst så har vi fått, det här är då den andra produkten, och vad jag har förstått det som av det spoileriga som ni vill säga, så är det två stycken då som beror på om man light, medium, dark och så vidare. Och det här är då liquid highlighten i Pearl Swirl. Lite tråkig produkt, för det här är en typ av produkt som jag faktiskt inte tycker om alls. Alltså, nej, jag gör inte det. Det här är redundant för mig. Det här är alltså en flytande highlighter. Jag tycker inte att den är speciellt fin på min hud. Jag tycker också att den är väldigt, väldigt glittrig. And I simply do not like it. Men det här är typ den första saken i hela kalendern som jag är så här. Och man kan, alltså om man älskar alla, nej, jag tycker att den här också är, nej. Det är de här två produkterna som jag tycker är lite Med det sagt, vi får ju 30 storlekar, så det gör väl ingenting om jag ger bort två stycken utav mina produkter till er eller min syster eller vem som nu vill ha dem. Lucka nummer 19. Gud, jag är helt svettig för att den här är så bra. I lucka nummer 19 så har vi ytterligare ett blush och vi har fått Cake Pop. Och det här är då från deras lite mer matta blush. Och oj vad fin. Det här är typ deras lite mer terrakotta eller bronsiga orangea. Alltså smutsigare orangea kanske man ska säga. Den här är jätte jättefin. Jag har några såna här kvar. Jag köpte alla när de kom. Det finns en video på det såklart. Men jag har inte behållit alla. Utan typ mina vänner har fått tag i när de har varit här och sådär. Efter att jag har testat dem då. Och de här är superfina också. Men jag föredrar glow blushen om jag måste välja. Men det är bara personal preference. 20. Give us 20. Vad är det här? Just det! Det skulle vara något helt nytt i kalendern ju. Det här är Kaja Cosmetics Hydra Elixirs skalpserum. Och det här är alltså helt nytt. Det här är alltså, den här ska jag 100% spara och testa. Ni vet att jag har ju skalpproblem. Och det här är Hydra Elixirs skalpserum. Den ser riktigt nasty ut, alltså på ett, den ser ut så vet som riktigt snigelslämmig, ni vet. Men jag tänker, alltså det är tanken. Wow, vad vidrig den ser ut. I love that. Den ska jag direkt stoppa in i mitt badrumsskåp och testa. Nu tvättade jag håret igår, men fin. Okej, förlåt, jag är så taggad. 21 är vi på. Jag vill bara öppna den här parfymen. Jag vill bara det. Vilken är det vi kommer få? Okej, i lycka nummer 21 har vi fått en läppduo till. Och det är i färgen Lovisa, som jag sa innan att jag verkligen tycker om. Jag tycker den är super, super fin. Det här är alltså, wow.
Det här är alltså en lite mer, den är fortfarande lite brunig, men den har en tint utav rosa. Biancas färg är väldigt brun och Lovisa ser lite mer rosa tonad, vilket jag också tycker passar Lovisas complexion otroligt mycket. Jag förstår att det är henne som hon gillar. Och det är färgen Adore You på läppstiftet, som är min andra favorit. Min favorit är Britney's Fade av den här formulan på läppstift. Och den här är då väldigt väldigt varm, och den här passar jättefint tycker jag på sommaren, men på mig så washar det ut mig på hösten, speciellt nu när jag har det mörka lite kallare håret. Men jättekul med två stycken fullstyrka. Du, det är berg av Kaja produkter här på mitt bord ska jag säga. Jättekul med två produkter. Wow, nu får vi wrappa upp det här innan ni bara, fan vad du tjatar, ditt två produkter, ditt två tunga produkter i lucka nummer 22. Hur går det plus på den här kalendern? Ni har satt standarden nu. Okej, först och främst så har vi Red Carpet Face Mask som är i deras Glow Series. Och sen har vi också fått deras F21 som är deras Face Mask Spatula. Så det här är en pensel, men det är alltså gjort för att applicera ansiktsmasker med. Alltså den ser alltså ut så här. Det är en silikonsida och en borstsida. Och jag lägger den här. Och masken är då från deras Glow-serie som sagt. Den har vitamin E och jojoba oil. Men den då är väl både återfuktande och exfolierande kanske. I'm not sure. Jag vet inte riktigt, jag har inte testat den här på väldigt väldigt länge. Jag hade ju en hård period där jag testade all Kaja hudvård när den släpptes. Men jag minns faktiskt inte. Och när jag inte minns några produkter, då är det nästan alltid för att produkterna är mediokra. Jag minns oftast om de är dåliga och jag minns absolut om jag tycker om dem. Men eftersom jag inte minns den här så mycket så gissar jag att den här är lite medioker. Men det är en typ av hudvårdsprodukt som kommer passa majoriteten. Så och, alltså det är inte, man behöver inte vara oljig, man behöver inte vara torr och så vidare för att uppskatta den. Och det tycker jag är kanoners. Nu ska vi se här. Sen har vi då lucka nummer 23. Jag har inte fått några ögonskuggor eller? Jo. Och så fick vi det! Det här är ju då Heatwave paletten. Jag har den här, of course. Ni har hört det förut. Är det någonting som jag tycker att Kaja inte gör bra, så är det ögonskuggor alltså. Jag önskar att de kunde byta labb och göra någonting annat med sina ögonskuggor. Och jag vill inte vara den som är den, men är det någonting som jag kan så är det fan ögonskugga alltså. Jag vet inte hur mycket, och jag, även om jag har väldigt mycket smink så är jag makeupartist. Jag har sminkat enormt mycket människor till både bröllop och baler och fester och you name it. Så jag vet att Kaja är mer fokuserad på, du vet, lite kanske mer scandi makeup liksom, något lite mer, ja du vet, tillbakadraget än vad jag brukar ha. Men jag vet vad som är, och jag önskar att de kunde byta formula på sina ögonskuggor. Med det sagt så är de här sexpans paletterna som de har släppt 10 miljoner gånger bättre än deras stora paletter. Och om de säger att det är samma formula, då vill jag säga bullshit. Jag vägrar att tro det. Kanske några utav färgerna att de kan vara liknande, men absolut inte alla. De här är definitivt bättre. Och den här heter då Heatwave och är absolut jättefint. Ni vet ju att jag älskar varma, bronsiga färger. Och den här tror jag jättemånga kommer tycka om. Så den här, väldigt taggad på. Den ögon, jag vill också säga att den ögonskuggspaletten som de släppte i MTV-kollektionen. Om ni inte har sett den videon så borde ni titta på den videon. Jävlar vad den är fin. Och sista luckan, sista luckan. Woho! Det är en parfym, jag vet det. Det är Lessoir. Det hade jag ju kunnat gissa att det var. Ibland så är jag chockad över min egen puckohet. Det här är deras senaste parfym. Och för några månader sedan så fanns den här som en mini att köpa på hemsidan. Men det var ingen som hade pratat om det, det var ingen som gjorde någonting. Och jag tänkte, varför har ingen pratat om det? Och det är ju såklart för att de skulle ha den till kalendern. Det här, jag har alltså redan den här, jag kommer behålla den stora ändå. I mini, och det här är en så trevlig parfym. Alltså den är så himla härlig. Som sagt, jag har redan en liten video där jag pratar om den här i en tidigare Kaja-video. Men då är det som sagt mini sen. Och den är så trevlig och jag kommer definitivt att behålla den här. Jag har också för preferens skull en full video där jag recenserar alla Kajas parfymer som fanns när jag gjorde den videon. Sen har det då kommit den här och den turkosa efter det. Som jag båda gillar och jag tycker att de har gjort dem ännu bättre. Jättekul! Min sista är en fullstorlek parfym. Och där har jag öppnat Kaja Cosmetics adventskalendrar. Eller adventskalender. Är det här en bra kalender? Fuck yes! Det här är det bästa släppet Kaja någonsin har gjort. Ni kommer bli, om ni har köpt den här kalendern, ni kommer inte bli missnöjda. Det här är en
jättefin kalender. Jag tävlar som sagt ut en i den här videon, men också en på min Instagram. De skiljer sig helt från varandra, de har ingenting med varandra att göra. Ni kan tävla i båda. Och då kommer ni vinna antingen light eller medium. Och jag hoppas att ni går och tävlar, för att det här är very exciting. Och jag hoppas att ni har gillat den här videon, trots att det är andra som har öppnat den här före mig. Men det är ju bara jag på YouTube som öppnar över 100 stycken adventskalendrar. Så glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Superfin kalender, Kaja. Nästa år kan vi väl vara överens om att ni skickar den här till mig, så jag får öppna den före alla andra. Okej, okay? Är vi överens? Bra. Superkul video, glöm inte bort att använda min reklamlänk om ni handlar någonting ifrån Kaja. Och så tackar jag för mig idag.